satte igång filmen. Det står så här. Jag kommer inte ihåg vart jag skulle stå för att jag inte ser ut. Vad gör jag just då? Du måste spänna. Det där var inte ens hår. Det där var inte ens hår. Jag var inte med. Mitt som hela gör. Du kan inte slå så där hårt. Jag ska spänna mig. Du kan inte slå så där hårt. Det funkar det. Ta det lugnt nu. Jag sa börja löst. Och nu blir jag bara... Det var inte svårt. Nu sänker du och jävla smäller med mig. Gör det. Kom igen nu. Nej, inte... Inte magen och bröst det här. Ja. Och så jag sa börja stå. Oj, det var kaos helt där. Torka tårar. Inte hårdare. Inte hårdare. Ta oss av. Du sa lite hårdare. Jag sa inte hårdare. Jag sa inte hårdare. Jag piskar ju. Vänta. Jag tar en hård jävla. Vilken spänn. Jag hoppas det kommer lägga till musik på. Aj, jag är så jävla ont. Vänta, det är lugn. Jag har gjort det då. Det är bra nu. Jag tog ju inte i. Nej, det gör ont. Det gör ont.